Boo, all right. Hej på er vänner. Hörrni, jag är redo. Matkammaren är också redo. Och ni där hemma är dessutom också redo. Ni vet när man är så här lite småhungrig. På gränsen till att liksom bli lite grinig. Och man går in i köket, öppnar kylskåpet och tänker, vad ska jag laga för mat idag? Den frågan är ju väldigt ofta påkommen i min hjärna i alla fall. Förhoppningsvis är jag också. Och jag tänker att vi ska lite grann besvara den idag på hur och vad man ska tänka på när man just gör det där. Man öppnar kylskåpet och tänker, vad ska jag laga för någonting? Det handlar i grund och botten om matprinciper. Inte ett recept, stryk det, matprinciper. Jag ska fördjupa mig lite grann i det alldeles strax. Men till att börja med, idag kommer vi göra en gryta utifrån det jag har hemma har upptäckt. Nu tänker jag så här, åh Filip, du har så schyssta och fina grejer hemma. Nja. De börjar bli lite små mögliga, ni ser här liksom lite prickar och grejer och de är inte lite mögelhet kanske till och med på den här vitlöken. Men generellt i alla fall ska vi bara ta det vi har hemma. Som ni ser här nu i min kylskåp. I princip tomt alltså. I princip. Okej, lite körval där, lite små potatis och lök och sånt. Men det håller sig rätt bra. För jag ska nämligen iväg till Malmö i några dagar, träffa familjen och så. Du vet, bara mysa, ta det lugnt. Det är viktigt, bra för själen. Så jag tänker att vi ska ta vara på de grönsakerna jag hade hemma. Vilket egentligen är, jag går igenom lite grann. Vi har lite lök, vi har lite vitlök, sötpotatis hade jag dessutom hemma, lite paprika, tomat, brysselkål och även lite här kuverts här som ligger då med snygga, goda och lite proteinrika. Sen kommer jag även köra lite tomat, eller tomat, krossad tomat. Så, vi sätter igång direkt genom att ta och hacka löken. Vi ska göra liksom en gryta nu. Och en gryta, hur tänker man när man gör en gryta? Jo, generellt så gäller det att tänka i smaklager eller... Ja, men i smaklager skulle jag gärna kalla det för. Så jag kommer att börja med att sätta grunden till den här grytan som i mitt fall är lök. Lök är oftast en väldigt bra grundkrydda eller en grundråvara att bygga sådana här rätter på när man är liksom, när man öppnar kylskåpet. Har man lök hemma då kan man skapa det mesta, tycker jag. Varför? För att lök innehåller umami. Jag gillar umami, ni vet det. Så vi hackar ner lite lök så här. Vi ska dessutom gå in med lite vitlök. Det här är färsk vitlök för övrigt. Väldigt trevligt, så jag skär av en liten bit så här. Och så skalar vi av den lite snabbt. Eller det kommer att poppa ut de här härliga vitlöksklyftorna här ni ser. Bum, bum, bum. Snyggt. Där har vi härliga vitlöksklyftor. Och så hackar vi bara ner dem lite grovt, dem också. Och allt detta nu ska bara svettas ner i pannan. Och svettas ner betyder att man ska steka dem egentligen på medelvärme. Så allt det här, lök, vitlök, goes into the pan. Den här pannan finns det ingenting i än så länge. Men jag ska gå in med lite rapsolja alldeles strax. Så den kan vi faktiskt slå och sätta på direkt faktiskt. Så bam, på med den. På medelhög. I med lite rapeseed oil. Boom. Det gjorde jag bara för att showa. Ni såg hur cool det var. Flaskan går att hitta på en köksbutik egentligen. Vi ska dessutom gå in med lite sötpotatis som sagt. Och sötpotatis kommer liksom, jag tänker mig ska vara liksom, ja, men basen på den här rätten. Så vi kommer att klyva ner den här i liksom små bitar typ. Eller tärningar. Så, i vilket fall som helst. När vi pratar mat, när vi pratar recept, så är det oftast man följer instruktioner, eller hur? Man tänker inte på principer som jag pratade om innan. För i min värld så handlar mat egentligen bara om principer. Mat bygger på tekniker, principer, värt att följa. Allt från att hålla koll på liksom konsistenser i form av krispighet, i form av så här, geggighet, i form av såsighet, i form av kyla, värme, temperatur, sådana bitar. Bitar, crunchet, hela den biten. Det är viktigt att tänka på när man gör saker generellt. Så bygger jag åtminstone lite recept när jag tänker till. Så det är en bra hållpunkt också. Att tänka på matprinciper så är det texturer. Textur är en grundpelare. Sen är också tillagningstekniker. Alltså tekniker till hur man lagar maten. I mitt fall nu kommer vi fokusera på kokning. Alltså, man ska koka en gryta. Man kan vända sig till stekning, man kan vända sig till rostandet i ugn, till fritering, till ångkokning, till pickling, till liksom massor av olika tillagningstekniker. Men just i detta fallet, vi har lite så comfort food-känsla, så gör vi en god gryta bara. Så, vi delar ner potatisen lite så här i chunky bitar. Och detta tänker man ska få fungera som liksom kolhydraten i den här grytan. Så all sötpotatis åker i. Sen ska vi dessutom hacka upp lite paprika som jag hade hemma. Och det tänker jag mest bara för att, ja, jag vill egentligen bara få in lite. Jag vet inte vad jag vill få in egentligen, för att det här fanns ju bara i kylskåp, så jag tänkte att jag måste bli av med det. Paprikan kommer ju dessutom ge lite sötma till rätten nu när jag ändå tänker efter. Det var väldigt mycket kärnor här kände jag också nu. Men ja, det är väl inte hela världen. I med lite rätt så stora paprikabitar tänker jag mig. Och jag tänker mig att detta kommer bli en rätt så stor gryta som man absolut kan frysa in om man har
för mycket av den, eller så bara man låter... Nej, man måste nog frysa in om man ska iväg eller något sånt. Stäng den. Boom. Vi har dessutom en helt trevlig liten chili som vi gryr med. Den här chilin är ungefär till 3 portioner, det vill säga om man tänker hetta mässigt eller hethet. Jag brukar räkna på en chili är ungefär 4 portioner, 4 till 4 personer. För att man vet ju oftast inte hur stark den är, så det är en bra mätgrund att hålla sig till. Tycker jag generellt. Absolut, känner man att man gillar hetta så är räkna på en halv chili per person. Gillar man extra hett så är man då räknar man på en hel chili per person. Och det här ska nu bara få steka ut lite grann. Så att löken får sin lite sötma och påbörjar liksom värmningsprocessen, tänker jag mig. Mm, och sen hade jag lite andra små godheter här i kylen också. Lite så här cocktailtomater, har man vanliga tomater så funkar det också. Som sagt, jag bygger ett... Jo, men vi får kalla det ett recept. Jag bygger ett recept utifrån det jag hade hemma. Så här, kommer härliga brysselkålen göra dunder i den här grytan? Nej, jag tror egentligen inte det. Men jag måste bli av med, eller jag måste få in det i rätten. Så då kommer jag faktiskt köra i det. Och när man tänker just i så här gröna grejer generellt skulle jag säga. Vare sig det är brysselkål, det är här kuvert som det är så här rackarna här. Eller om det är så här spenat, broccoli och liknande. Så är det viktigt att ha det ofta så här, ja, men lite grann i slutet. För att inte de ska bli så här mushiga och tråkiga och inte smaka så mycket. Jag tycker det är viktigt att hålla just återigen texturer i rätter. Och ni tror ni säkert också att, ja, men Filip, de här ingredienserna, de här har du köpt för att du ska göra det här receptet. Nej, det här jag inte, säger du. Jag har inte gjort det för att det hade känts väldigt fel. Jag har genuint bara öppnat kylskåp och tagit allt som jag kunde tänka mig. Så jag får lämna vissa grejer som jag kunde tänka mig. Så här, kinakål hade det varit konstigt att ha i. Citron till detta passar tyvärr heller inte. Men fördelen med den här, det här är ju att man tar saker som man känner passar bra till en gryta. I mitt fall tycker jag att alla de här ingredienserna faktiskt funkar till en bra gryta. Så vi bara går in med detta här nu. Och nu kommer den här grytan ju bli vegansk. Och då har man kött hemma, ja, då steker man först kött och går in med resten. Men jag kan tycka att det är trevligt så att bryta av ibland. Jag tycker det är viktigt att man också, så här, vad ska man kalla det för, trappa ner. Istället för att bara switcha från att vara vegetarian eller vegan. Eller köttätare till att bli vegetarian eller vegan. Så jag rekommenderar att trappa ner, kanske börja med en dag i veckan att bara äta vegetariskt. Sen kanske känner man efter att, jo men fan, jag mådde lite bättre när jag åt vegetariskt. Vilket jag faktiskt gör. Så då, trappa ner helt enkelt, det är bättre. Eller bara börja med något så enkelt som att minska på köttet i er köttfärssås. Och kanske köra lite mer tomat och lite selleri och morötter än vad du brukar göra. Det är ett bra sätt att... Ja, men tänk på miljön och också på din kropp och själ. För jag tror att det är väldigt nyttigt med just vegetarisk mat. Eller jag vet att det är väldigt nyttigt med vegetarisk mat. Framförallt tycker jag det. Fan, det får jag göra skitsamma. Så, nu har detta fått steka ut lite grann. Jag vill ha någonting. Fan, vi kan gå in lite. Som sagt, jag experimenterar lika mycket som nu som någonting annat. Vi går in lite chilipulver. Jag trodde detta var chili flakes, men det var det tydligen inte. Ah, ja. Vi går in med... Fan, jag har curry här. Ska vi köra i curry eller vad tycker ni? Jo, men vi kör det. Det kan vara gott med curry. Vi gör den rätt så smakrik den här grytan då. Det är bra tips. Ja, men kryddor. Nu var den öppen, klassiskt. Har vi någon annan curry till det här? Nä, curry! Här, curry. Okej, vi gör så. Vi går in med curry. Varför? För jag kan tänka mig att det blir rätt gott faktiskt. Det är hjälp med curry. Det är rätt gott. Curry är egentligen bara en mix av härliga örter eller kryddor. Det går vi med. Svettar vi av min sist. Oh, vad det doftar trevligt här inne. Oh, vad det doftar trevligt. Så, svettar av det. Boom, shakalaka med lite salt. Absolut. Vi tar hela den bara. En rejäl mängd salt. Snåla inte. Det är mycket grönsaker här. Lite pippuru, of course. Så där någonting. Och sen kommer vi här nu gå i. Nu ser jag den börjar bli lite som... Den börjar ta lite färg och så. Kanske kan steka ut kryddan någorlunda till. Men sen går vi... Fuck it, vi går i med det direkt. Lite himmelsljus för att gå i, täcka i princip, så det precis täcker, nästan i princip täcker, sådär blir bra, tänker Fille. I med lite grönsaksfond, för att grönsaksfond är väldigt trevligt, det är gott och det är djupar upp grytan lite grann. Sådär, rätt rejält. Och sen så kommer vi dessutom slå på den härliga krossade tomaten här nu tänker jag mig, som kommer att göra den lite mer fruktig, lite godare och förmodligen låter den vara lite god, eller ja. Och förmodligen kommer att låta dem. Jag är lite småhungrig som ni kanske hör. Det är därför jag är lite mumlar ni vet. Jag ber om ursäkt för det. Men vi häller i alla fall i. Glöm inte sista biten här i den här rackan. Den är viktig att ha. Så. Nu ska jag bara få koka upp lite grann egentligen. Sen ska jag inte få småputtra på medelvärme. Tills jag tänker mig att
potatisen i princip är klar och den här bitterheten från krossade tomaten har försvunnit. Man känner att det liksom börjar bli en gryta. Sen kommer att vi gå in med de här brysselkålarna som är väldigt gott. Jag tycker brysselkål är genuint gott. Och sen kommer proteinet i den här rätten för vara de här härliga här kuverten. Som jag tänker mig att jag bara ska ta och skiva upp. En eller två gånger. Tre. I tre. En. Två. Så i tre bitar liksom. I princip klar med grytan här nu. Nu ska jag bara få stå och koka liksom. Återigen. Himla enkelt att slå ihop en gryta så här. Det är oftast det man brukar vända sig till om man ska kylskåpsrensa. Att man tar allting och bara slänger in det i en gryta liksom. Det brukar funka. Man kan absolut göra en frittata. Ett jättebra sätt att också bli av med grejer. Och en frittata för er som undrar, det är ägg som man mixar ihop med liksom. Jag menar säg de här grejerna och lite lök, tomaten, skinkan då hemma eller ost eller vad det nu. Bara blanda ihop det och sen bara steka det. In stekpanna på låg värme. Man kan absolut köra, vad mer kan man göra? Man bara steka upp grönsakerna var för sig och gör liksom olika sides. Sen får man plocka så, köp till lite ris, gör en god sås. Alltså, oändligheterna finns ju som sagt. Och jag vill vara din nyckel. Din nyckel där hemma vill jag vara som liksom öppnar upp och får er att inse att mat handlar inte om recept. Det handlar om principer. Det handlar om att du ska kunna se och så här. Jo, men den här smakbilden kan jag ändå tänka mig bygga upp i mitt huvud. För det här är liksom så här, tomat är gott med vitlök, absolut. Tomat är gott med lök, absolut. Tomat är gott med brysselkål, det vet jag inte. Men det tar vi testa nu helt enkelt. Så vi lär varandra också rätt så bra. Tomat med det här är himla gott. Tomat och curry, klockren. Sötpotatis curry, jättegott också. Bönor med sötpotatis, suveränt. Du vet, man bara tänker så här. Smakkombinationer helt enkelt. Det kommer med tiden. Men nu känner jag att jag mumlar för mycket. Nu ger vi den här bara egentligen lite tid. Ja, så där någonting. Och nu har jag låtit grytan koka i cirka 20 minuter. Ni ser liksom hur härlig och grytig de blev liksom. Blev lite mer tajtare i konsistens, vilket man vill ha. Och jag vill visa er nu också. Kommer ni ihåg bladen jag kastade i med blomkål eller broccoli? Eller bara brysselkål. Sen är ju med militärgrön den har blivit. Det är inte så jättefräscht. Så nu i detta laget efter typ 20 minuters kokande så går vi med resterande grönsaker här nu. Så allt är bara åker i här nu. Detta ska egentligen bara få kokas upp och liksom så här värmas på lite grann. För jag vill ändå ha lite textur återigen med brysselkål i. Det vill jag ha. Så ni ser nu börjar den bli liksom lite mer livlig, eller hur? Jag tycker det är väldigt himla trevligt. Så. Det här ska man bara låta dra några minuter. Och vad ska ni ta vidare med den här videon? Vad vill jag att ni ska lära er? Jo, nummer ett. Att mat handlar inte om recept, utan det handlar om exakt principer. Och dessutom att en bra kylskåpsmaträtt som man gör när man öppnar kylet, det är gryta. Så det är de två sakerna jag vill att ni ska ta med er nu. Ja, för nu ska jag bara ta och lägga upp den här rackan, eller koka upp det lite snabbt igen. Sen lägga upp. Men innan det ska vi ta och smaka såklart. Smakar den gott? Fan, det gjorde det. Men lite chili fanns det. Sötpotatis. Lite peppar för att bara väcka upp den lite grann. Ska vi köra lite champagne vid näger, va? För det är gott. Några droppar bara för att så här väcka upp den igen och få den att bli lite så här friskare. Och den här rätten kan man absolut äta med allt från ris till potatis till bröd till you name it. Jag kommer nog bara sluta med att äta den precis som den är. För den är väldigt smakig. Kogen gjorde dessutom rätt mycket. En smakig liten gryta. Nu står vi och lägger upp. Då tar vi och smakar den här kylskåpsrensgrytan. Ser väldigt trevligt ut, doftar väldigt gott då. Är väldigt mustig. Är väldigt mjuk. Är väldigt len. Men är väldigt god dessutom. Bra crunch från här kuverten och brysselkålen. Fin currighet, tydlighet finns där. Sötpotatisen är lite så här söt. Tillsammans med löken ger lite fin sötma. Och i helhet en väldigt, väldigt trevlig gryta. Hörrni, har ni tyckt om det sett så ger mig en tummen upp. Tycker ni att ni har lärt er någonting så, det gläder mig väldigt mycket i sådana fall. Prenumerera gärna på kanalen om ni inte redan har det. För om inget annat så ska jag ta och mumsa i den här rackaren nu. Vi ses i nästa matvideo. Ciao!